Jag spelar Mary Page Marlowe när hon är 19 år gammal. Och i scenen så blir hon spådd av sin kompis i såna här tarotkort för att sia om framtiden. Hon är ung, hon har drömmar, hon vill bort från Ohio som hon hatar jättemycket. Hon vill bryta hennes mammas dåliga mönster. Hon vill till Paris. Och allt det här känns så möjligt. Men så går det åt helvete. Men det vet hon ju inte då.